utanför Edsätterfjärn och gör 2 knop. Jag hade enormt svårt att besluta mig när jag var i Bönhamn. Det är det, var ska jag segla någonstans? Jag har ingen mål. Jag har ingen mål idag. Det känns lite konstigt. Jag seglar lite på måfå. Det kändes onödigt att gå in i Bönhamn. Klockan är bara 2 på eftermiddagen och det tycker jag är för tidigt för att gå in i hamn. Ja, då tänkte jag, ska jag gå in i Edsätterfjärn och lägga till där jag kan gratis ligga. Men det var mörkt och dystert och moln hängde över inlandet. Kolla här, där hänger moln. Och här ute på havet är det ju faktiskt sol och blå himmel. Ja, så att jag fortsatte segla norrut. Ja. Det är nice. Det är faktiskt jättenice. Båda seglen uppe. En hel del andra båtar ute för att vara Höga Kusten, så när man ser 5-6 segel så blir man ju glad. Men nu är ju frågan, vart ska jag lägga till för natten? Jag sitter och har matfantasier. Jag är less på makrill i tomatsås, det är vad jag har här. Och jag har en hel del pulverchopper också som jag är döless på. Blä. Ja, medan jag fortsätter att vela på här så ska jag njuta av utsikten. Jag fortsatte ett antal sjömil och åkte in i Docksta. Men först hade jag en härlig dag på havet. Jag slökörde och passade på att tvätta båten. Sen i Docksta, när jag kom dit, så var det Dockstadagen. En marknadsdag med en massa knallare. Där vi släkt och vänner hjälps åt i mammas café och baka bullar. Och det var jätteroligt att baka bullar med Elvira och hennes kusin Alice. Här var det färdiga resultatet. Sen efter Dockstadagen så fick vi se morfars gamla skjul. Här i Docksta, vid Dockstahavet Base Camp, står det här lilla skjulet. Som jag har precis fått höra av mamma och moster Britta att det här är morfars gamla skjul, eller en av dörrarna åtminstone, där han provar blanda målarfärg. Så att nu ska vi se om det finns någonting kvar av det. Jag ska titta om det var ett fönster här, men det var inget fönster på den här sidan. Nej. Kryp under björken, moster. Och så där inne hade de grisar. Vi hade grisar. Ni hade inne i den? Tyvärr är det inte så... Här var det grisar. Det är grisar. Ja, vi hade grisar här. Vad heter de, Per? Vad hette grisarna? Stina och... Vi har ingen aning. Jo, vi hade namn på dem. Jag vill ta lite olja med det pass. Jaha. Men det var innan E4. Ja. Titta, där kommer Per. Ja, utan. Ja, det är ju. När vi när vi var små så var huset där uppe vid björkarna någonstans. Ja. Och så hade pappa den här boden. Jaha, Du kanske har sett den på något kort. ja, det är möjligt. Ja, i alla fall så hade han den där var längst bort som målarjord. Jaha. Vi ska titta om det finns något. Och det, jag minns att jag tyckte det var så läckert när han hade slickat penseln. Ja. Och då var det alldeles Jaha, Pelare. på väggen. Ja, så här. Och så gick en trappa upp där och där var det, fick vi ju vara.
Jag vet inte om vi fick vara där, Nej, men men det ni var var ju där. mycket grejer. Ja, hon hämtar nyckeln. Vem ser då den Här hade vi grisar Jaha. och här hade faster ut mjöl till bagerier. Jaha. Och där hade pappa målarverkstad. Och så här. Nej men 100 år är det ju inte mamma. Nej men 60 år sedan. 80. Oj oj. Kanske man kan klippa. Oj, ja. Bra. Det är ju det. Det är mycket, ja. Titta. Vad sa du? Ja men titta lite grann. Lite grann är det färg efter John. Ja. Och här på dörren. Och på dörren. Det här är dörren Den har här. alltid gått här. Då var det en vägg här emellan då. Ja, då var det vägg Ja. här. Ja, det är tomt här uppe. Det är tomt. Ja. Men man får en känsla. Det var mycket spännande saker Europa där är uppe. jättefina. Det var Och du ser ju på stolpen bakom det. Att det skulle gå hit. Här ja. Ja. Här har han provat färg. Ja. Och sen här på väggen är det också spår. Affärsverkstad som var här. Ja. Men det måste vara på den väggen då. Den där pelaren där. Ja, jag tror det var pelare. Ja. Kommer du ihåg det jag fick i? Ja, att det var som en pelare. Pelare här. Och det där, är där jättefint. strök han av. Ja, där strök han av penslarna. Och det var tjockt lager liksom. Så det var liksom Ja. Trevligt så här. Ja men det där måste du ju ta in det där inne. Ja då, jag filmar. Stärk av John. Tänk på jag. Ja. Kolla efter knoppbrädan. Det där är knoppbrädan. Jag tycker om gammal. Ja men det är ju det. Oj, vad bra! Vad söt han var. Ja. Oj, oj, oj. I nästa avsnitt så åker jag till Baggviken på Mjältön, Sveriges högsta ö, och bestiger toppen. Välkomna åter och prenumerera gärna på min kanal. Hej då!